Det är två olika i USA. Delstater. En. Delstat. Prinsesstårta är gjort av... Marsipan. Ja. Oj. Inte o... Hon snackar om det. Tur. Ja, och sen... De sticker ett djur. Geting. Ett annat för... Typ som geting. Ja. Humla. Nej. Bi. Ja, plussa ihop det. Ja, och sen till bokstav... Efter M i alfabetet. Jaha, en turbin. Ja, en turbin. De här sitter i vårt hus, vårt rum, kontakter. Längst ner på golvet. Ja, en... Golvlist. List. Ja. Och man skyddar sig när man är alltså, krigare. Med... Svärd. När man har en sån här... Ja. Men de ska vinna. Mot oss så ska vinna. När man flyger, den vintersport. Man åker ner för en backe så här som... Ja. Skid, ja, det är rätt. Skid, ja. Ja. Man gör det en maträtt så att man kan göra på morgonen. Det är så här gröt. Nej, man har massa ägg och inte äggröra utan en omelett. Ja. Åh, jävlar. Inte på utan av. Ja, plus att man gör vinkar någonting avböj. Så här.